Välkommen till Derome. Derome är Sveriges största familjeägda träindustri. Vi finns i hela kedjan från skog till färdigt hus. Jag är född och uppvuxen i det här företaget och jag skrev på mitt första anställningskontrakt här när jag var 13. Och jag har jobbat inom väldigt många delar i vårt företag. Så för mig betyder det jättemycket. Jag är otroligt stolt över vad vi tillsammans i hela organisationen lyckas åstadkomma. Jag heter Magnus Andersson och jag är koncernchef på Derome-gruppen. Vårt företag startades 1946 utav min farfar Carl Andersson som investerade i en enkel bysåg. Och sen har vi haft en ganska rejäl utveckling och tillväxt hela vägen. Så vi hade vårt första generationsskifte i slutet på 60-talet. Och vårt generationsskifte då till tredje generationen hade vi 2000 då. Och idag är vi 11 kusiner då som äger och driver Derome. För vår del fungerar det väldigt bra. Vi har en väldigt tydlig ägarfilosofi där det är bolaget som går först. Det är företaget som går först i alla lägen. Och det är företaget som ska överleva oss, inte tvärtom. Och tack vare en stark sån filosofi så tror jag vi undviker väldigt många skavsår helt enkelt. Så att för oss funkar det väldigt bra. Sen klart att vi tycker olika i olika sakfrågor och i olika principfrågor, alltså mindre frågor. Men vi är väldigt, väldigt samspelta i hur vi ska driva bolaget, hur vi ska utveckla bolaget. Det finns många fördelar med att vi är ett familjeföretag och många av de fördelarna tror jag också har varit väldigt viktiga i den här tillväxten då, eller utvecklingen. Det ena är ju just att vi faktiskt själva bestämmer vilken framtid vi vill investera i och vi har prioriterat verkligen att återinvestera våra resultat in i företaget i form av produktion, ny teknik, produktutveckling, nya marknader, nya affärsidéer och affärsområden och kanske inte minst i våra medarbetare då. Och den andra delen, eller kanske den tredje delen i att vi har lyckats med den här resan tror jag handlar väldigt mycket om att faktiskt våga låta andra vara med och ta ansvar, att inte sitta på allting själv utan låta medarbetarna vara med och utveckla företaget, låta alla vara med och ta ansvar så att vi på så sätt också tar besluten så nära kunden och affären som möjligt. Det gör oss väldigt snabbfotade så vi kan gå otroligt snabbt från beslut till handling, men vi har också muskler att investera väldigt långsiktigt i det vi tror på. Vi har egentligen haft hållbarhet på vår agenda långt innan att vi egentligen pratade om att det var hållbarhet. Och den ligger liksom i mer kopplat till vårt DNA, att vi vill utvecklas, att vi vill framåt. Och sen har vi också då varit med i ett antal olika utvecklingsprojekt och framtidsprojekt. Både där vi har varit med och utvecklat framtidens bostäder, men också nu senast då förskolan Hoppet som vi har byggt tillsammans med Göteborgs stad då. Där vi faktiskt lyckades minska vår klimatpåverkan med 62% jämfört med en traditionell byggnation av en förskola. Och det ger oss också kunskaper framåt som vi tar med oss in. Vi har satt ett mål att vi ska bygga Sveriges största klimatneutrala bostadsområde här i Varberg då, i Göingeby. Så de kunskaperna som vi fick med oss från Hoppet tar vi med oss in i det projektet. Självklart så påverkas vi ju också utav den omvärlden som nu råder. Däremot så ger ju vår kedja då att vi finns då från skog till färdigt hus gör ju att vi möter många marknader samtidigt. Vilket innebär att när någon del har det tuffare så kan någon annan del gå bättre. Och på så sätt så skapar vi ju en ganska bra grundstabilitet då. Men självklart, precis som många andra så är det tufft även för oss. Sen driver vi ju företaget ur ett väldigt långsiktigt perspektiv och vi är långsiktiga i allt vi gör. Och konjunkturen kommer alltid gå upp och ner. Så nu går vi in i en konjunktur där det gäller att liksom se lösningar, att vi drar nytta av både det som finns i vår kedja men också att vi samarbetar med kunder och andra partners så att vi tillsammans hittar affärsmöjligheter och som tar oss framåt. Vi är ju ett utvecklingsföretag. Vi vill vara i rörelse framåt
Och vilket innebär att vi har ambitiösa tillväxtplaner för alla våra affärsområden. Utöver det så har vi satt ett mål där vi ska vara klimatneutrala i vår kedja fram till 2030. Vilket gör att vi kommer att fortsätta utveckla våra affärsmodeller så att de även framåt blir hållbara. Sen jobbar vi hårt med vårt medarbetarengagemang. Det är otroligt viktigt för oss. Medarbetarna är vår viktigaste resurs och vi satsar mycket på våra medarbetare. Både de som finns i företaget men självklart också för att attrahera nya medarbetare som vill vara med på vår resa framåt.